Du är förmodligen van vid att material som ligger publicerat i moduler är synligt för alla studenter. Men numera så finns det faktiskt möjlighet att tilldela en modul till bara vissa studenter. Och ja, du gissade rätt. Då blir den osynlig för de övriga studenterna i kursen. Och när kan då det här vara vettigt att göra? Ja, ett scenario som jag ganska ofta har träffat på, det är att man inom en kurs har handledningsgrupper. Och då har man gjort en modul för varje handledande lärare. Och det rör ofta till det för studenterna. Dels för att modulsidan blir lång och oöverskådlig. Men framförallt för att det kan poppa upp diskussioner och inlämningar som studenterna inte ska delta i för att de tillhör en annan grupp. Så jag går alltså till modulen för min handledningsgrupp. Och så klickar jag på de tre prickarna för att komma till menyn. Och väljer att jag vill tilldela till. Jag markerar tilldela till och så skriver jag in namnet på mina handledningsstudenter. Och när jag skrivit in alla så klickar jag på spara. Och det här innebär alltså att nu är den här modulen i sin helhet osynlig för alla andra än de studenterna jag la in. Men det är fiffigare än så. Jag ska ta och bläddra igenom materialet och visa dig. Här har jag en diskussion. Och om jag klickar på tilldela till-knappen så ser jag nu att den här automatiskt har blivit tilldelad till de studenterna jag skrev in. Och det innebär alltså att den är helt osynlig för alla andra studenter, även om de går in via diskussioner. Och med inlämningsuppgiften är det precis likadant. Den är tilldelad till enbart mina studenter och jag skulle kunna passa på att sätta ett inlämningsdatum här också förresten. Snabbt och enkelt fixat och övriga studenter kommer inte alls att se inlämningsuppgiften och kommer inte att få några påminnelser om att den borde lämnas in. Och det är precis samma sak när jag har en sida. Klickar på tilldela till så ser jag att det är bara mina studenter som kan se den här sidan. Skulle jag senare lägga till mer material i min modul så kommer det att bli samma sak med det. Det kommer att ärva de inställningar jag har gjort och bara bli synligt för de studenter jag har angett. Och skulle det vara så att min grupp förändras, då klickar jag bara på visa tilldelad till. Och sen så kan jag lägga till eller ta bort studenter från den här rutan och spara. Det funkar faktiskt till och med så smart att tilldelning kan göras parallellt från flera olika moduler. Skulle det nu vara så att min kollega Börje också skulle vilja använda sidan om hjälp med skrivandet, då kan Börje välja att lägga till den i sin modul. Och då ska du få se vad som händer med tilldelningen. Nu har den två parallella tilldelningar. En som är ärvd från Börjes modul och en som är ärvd från min modul. Jag känner att det här är en riktigt användbar och smart funktion. För den gör det möjligt att bygga kurser som blir bättre överskådliga för studenterna. Genom att varje student bara behöver se de moduler som den studenten faktiskt behöver. Och moduler som alla ska ha, där behöver du inte göra någon tilldelning till alls. För då funkar det precis som förut, att allt som ligger i en modul som inte är specifikt tilldelad, det kommer alla studenter åt. Det finns några små fallgropar. Jag tycker inte de är så allvarliga, men jag tänker ändå avsluta med att visa dig dem. Det första är filer. Filer har ingen tilldelarfunktion. Modulen är ju osynlig. Men om jag har laddat upp en fil till min modul så kommer den att bli synlig under filer också, för alla studenter. Nu tycker inte jag att det gör speciellt mycket med just den här filen, den skulle ju alla studenter kunna ha nytta av. Men hade det varit så att jag skulle lägga in material som jag enbart vill att studenterna i min modul ska få tillgång till, då finns det flera olika sätt att lösa det på. Själv hade jag nog valt att lösa det genom att helt enkelt göra en sida och klistra in texten. För med sidor funkar ju tilldelningen som du alldeles nyss såg. Den andra lilla fallgropen hänger samman med det här smarta att material kan ligga i flera moduler samtidigt och därmed få parallella tilldelningar. Och när jag har testat så har det ibland varit så att inlämningsdatumet inte riktigt har följt med om jag har lagt till i en andra modul. Men det är inte värre än att klicka på tilldela till och justera det i så fall. Den tredje fallgropen, det är den som kommer att bli allra mest utmanande för mig. Jag är så väldigt van vid att alltid göra en sista koll genom att gå till studentens vy.
eller Visa som student som det numera heter. Men när jag tar Visa som student så blir ju jag en anonym student och inte någon av de studenterna jag har gett tillgång. Och alltså så blir hela modulen osynlig för mig och det blir svårare för mig att kontrollera. Så jag får helt enkelt gå in på mina inlämningsuppgifter som lärare och kontrollera så att inställningarna ser korrekta ut. Och kanske också dubbelkolla med knappen Tilldela till. Förresten, du kanske lade märke till att jag döpte diskussion och inlämning med mitt namn. Det har jag gjort för mina kollegors skull. Det är alltså osynligt för alla andra studenter, men lärare ser alltid allting i alla moduler. Och det kan ju vara skönt för mina kollegor att veta om det kommer en inlämning att det är något som de inte behöver ta itu med.